Men vad är det? Inte får du, nej. Nej. Men vad gör du, Charlie? Men nu kommer du att ramla ner. Nej, man måste gå ner. Man får inte vara där. Kolla! Snyggt! Du kan ju det. Man får inte vara på bordet, ser du. Nej. Gå ner då. Gå ner nu då. Nej. Men apan. Nu går vi ner. Upp. Så. Sådär. Men du, Charlie. Kom då. Du, Charlie. Vad? Charlie, kan du säga mamma? Du, Charlie, vad säger kissen? Vad säger kissen? Snyggt, Victor. Bra. Kan du dansa då, Charlie? Dun, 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 dun. I like to move it. Nej, saxen får du inte ha. Dra inte då, Victor. Var försiktig. Charlie, vart är kissen? Vad säger kissen då? Vad säger kissen? Ja. Vad säger kissen? Ska jag komma och ta det då? Ska jag komma och ta det? Men nu kommer jag ta det. Men lilla grodan.